Hej, jag heter Cecilia och jag heter Frida. Idag ska jag sminka Frida. Ja, då börjar vi. Först börjar man med foundation. Oj, shit. Just nu har jag ingen foundationborste. Tar man några droppar. Så. Och sen tar vi roll-on. Där. Roll-on. Och här under ögonen. Blunda. Och snöjer lite så. Där är vi för att man inte ska få några mörkringar. Så nu kan vi titta. Och sen så ska vi ge på... Ja, så ska vi ge på puder. Vissa tårar. Här på kinderna. Så. Sen ska vi ge på rouge. Så ser det ut. Där. Och så ser det ut. Den är brun, men vi tar något svart. Det där är på ögonskugga. Där. Och använder den här borsten. Den har inget lock, men den gick sönder. Sen har vi den där borsten. Som är från H&M. Den här vet inte var den är från. Det locket är borta. Sen har man det på kinderna. Okej. Sen ska vi ta lite ögonskugga. Så ser den ut. Ja. Så tar man den här som är näst mörkast. Blunda. Sen har man det på själva ögonlocket. Sen tar man lite mörkare, den mörkaste. Den där. Och här lite högre upp. Fast inte så. Sen smetar man lite. Så titta. Och sen har vi
Sen tar vi den här. Där. Så ser den ut. Tar loss. Där. Så. Sen kan du smeta ut det över läpparna. Sen ska vi ta lite mascara. Då kan du bara blinka bara så här. Du får mascara. Så gör du bara med det. Så. Men vi kan ta lite till. Så. Blinka. Så, kolla på mig. Ja, det där blir bra. Fast det är inte klart. Sen ska vi ta... Så läpparna blir glittrigare. Tar man en sån här. Där. Så. Den är ganska sån glittrig. Ge den på läpparna. Nu kan du smörja in det. Och sen har vi en sån här kajal. Där. Så ser den ut. Det känns inte så mycket. Man hinns jättemycket bara lite grann. Det kommer inte synas mycket. Och sen är det klart.